Välkomna. Jag heter Nina Chaterius och idag vill jag ta upp ett ämne som många tycker att man inte borde göra det med. Det blir ofta hysch-hysch och människorna vill gärna lägga locket på. Jag vill istället att vi tillsammans tar ett djupt andetag, lyfter aningen på locket och skådar ner i verkligheten. Som en rök. Jag heter Nina Chaterius. Idag har jag inte varit i verkligheten utan verkligheten har kommit till mig. Diskriminering. Ja, Fatima Alalafi. Alalafa. Du har ju personliga erfarenheter av just den här typen av erfarenheter. Ja, det stora hela taget så... Alltså, diskriminering? Ja, jag kanske har blivit avvisad från någon restaurang någon gång, jag minns inte. Skändad, slagen. Förlåt? Ja, alltså att folk, människorna, har varit dumma mot dig, Fatima. Vänta, får vi en bild där, tack? Ja, ja, det är det verkligen. Ja. Var det vänner till dig? Nej, jag är ju född i Sverige. Ja, ja. Jag tänkte kanske det var din farfar. Om han har varit ute, de kanske tog en manchete. Nej, min farfar han jobbar inom FN. Jaha, nu ja. Det är så sorgligt. Tycker du det är roligt att vara med i TV? Jag tycker att det är viktigt att svarta människor representeras i media, om det är det du menar. Ja, det var precis det jag menade, Fatima. Får vi en bild? Åh. Sån rytm och känsla. Ni har så otroligt mycket att lära oss. Kunde jag komma hit? Men du fick ju åka taxi som vi betalade. Jag har ju faktiskt åkt taxi förut. Jaha. Din man kanske är taxichaufför? Nej, han jobbar inom FN. Han också? Ja. Men det är ju fantastiskt. Jag kan bara gratulera Fatima. Detta är en kvinna. En människa som du och jag som har gått igenom otroliga lidanden, ohyggligt skändande och diskriminerande. Och ändå så har du lyckats skaffa en man som... Ja, jag vet inte. Jag kan bara buga mig. Jag vill buga mig djupt för dig. Aj. Ja, det gör ont. Det gör ont, men... Jag tycker det är så viktigt att vi genom media inte intar en diskriminerande attityd och det är värt allt. Även om det ibland gör ont. Via direkt kan jag...